God förmiddag alla tittare och alla övriga som följer mig. Idag är dag 3 och hemresa. Vi ska åka från Elindra och hem till Kristinehamn. Och klockan är 10:36. Och jag ska åka iväg med tåget runt 12 tror jag sa och sånt. Så vi ska väl åka härifrån strax vid 11 ungefär. Så jag håller på att packa ner övriga saker som jag ska ha med tillbaks hem. Jag tänkte att det kanske inte blir så mycket att filma idag trodde jag först. Men jag kanske hinner filma lite grann innan. Antar jag. Men det kanske inte blir så jätterolig vlogg det här idag. Men ja, jag får se om jag gör någonting bra utav det. Så det blir ju en hel del att packa ner. Eller ja, inte så mycket. Men det är en del grejer man köpte lite grann igår. Det blir lite tyngre grejer att ha med och sådär. Och ja, men bara övrigt helt enkelt. Nu är det inte mycket snö kvar i alla fall, för det har regnat så mycket igår och ja, det regnar lite nu också, men det syns inte så mycket egentligen, men det duggar mest. Så ja, ni ser ju själva snö som var vitt på backen igår är borta nästan idag. Och jag hoppas inte jag ser någon snö hemma när jag kommer hem i alla fall, för vad jag fick veta så var det mest blaskväder igår, så ja, jag vill inte ha någon snö riktigt än hemma i alla fall. Så jag hoppas att snön kommer senare. Någon gång november. Ja, det är november imorgon, men jag menar i mitten av november hoppas jag att snön kommer hemma åtminstone. Nu har jag handlade så mycket igår. Det är köttis. Jag sköp in allt i kylen. Jo, det är köttis. Så du får jättegärna hjälpa mig sen och få dela upp köttfärs och frysa in och sådär. Är du trött, Milo? Ja, är du trött? Jag köpte 4 sådana där Lidl-hamburgare till dig. Tut, tut. Mm. En tröttis. Jag ska på ärenden och hämta paket sen och så Alva och Lukas. Jag har kött idag. Jag har så kött. Jag har så kött. Jag var inte god. Ja, så gosig, gosig. Ja, gosig, gosig. Ja. Godig, godig. Ja. Godi, godi. Till Kristinehamn. Då man bara vänta på att det kommer någon som jag kan betala bussbiljett eller vad säger jag, tågbiljett. Sen sitter jag hela vägen som sagt till Kristinehamn. Jag tar väl härifrån till Kristinehamn cirka 2 timmar eller någonting. Antar jag. Känner lite stress och jag hittar ingenstans där man kunde köpa tågbiljett heller. För här någonstans gick det absolut inte. För då hittade jag bara en väntesal och ingenting annat. Oj, lite dåligt tycker jag. Så, ja, ja, antingen får jag väl hoppas som drar som en tågbiljett på Värmlandskortet som jag har, som jag brukar ha när jag åker buss. Eller så får väl antingen, ja, då får väl dra det på mitt Nordea-kort antar jag. Jag vet inte hur det blir, men det märks väl. Så det blir väl inte så mycket mer filmande av den här tågresan, men jag får väl filma mer när jag kommer hem. Så vi ses till dess. Kom igen som sagt för en bra stund sen. Jag var ju framme med tåget och klockan var väl strax ja, men jämt lite innan 3 tror jag, kanske var 10:03 kanske någonting sånt där under eftermiddagen. Och sen så gick jag till mot busstationen, själva tågstation versus busstation, och tog en liten stadsbuss hem 3:05 idag.
Och sen så packade jag väl upp lite grejer som jag hade i ryggsäcken och sånt. Det behövdes ju göras. Och jag kände mig lite allmänt trött och slö. Och sen ikväll ska jag ju till Joy Boys för att se. Jag känner mig lite jobbig i magen just nu. Men går inte över så får jag väl skippa Joy Boys. Jag vet inte hur många gånger jag har skippat det på onsdagar. Tre gånger kanske tror jag. Men det är för att antingen har jag varit sjuk eller så har det varit någonting annat. Men ja, och sen så fick jag ju veta tidigare också att jag brukar ju ibland åka med två snälla damer dit. Nu när det börjar bli mörkt och det här. Men nu så fick jag ju veta när en av dem ringde att hon själv hade blivit dålig och den andra var inte hemma. Så då kan jag inte åka med dem den här kvällen. Så jag blir kanske tvungen till att cykla. För går jag inte. För det börjar bli mörkt väldigt tidigt. Och ja, jag får sätta vantar på mig för det är ju inte direkt varmt nu. Det är ju höstkallt och det är ju nästan vinter nu i stort sett. Så det, ja, jag får se hur jag gör helt enkelt. Om jag drar mig dit eller inte, beror på hur jag känner mig i magen. Det är ju det. Så nu är klockan typ 16.43. Någonting sånt. Så jag ska väl småröja lite annat här hemma och så. Så jag ska väl ta och avsluta den här dag 3 med hemresan här då. Men ni får jättegärna lägga tummar upp och lägga kommentarer som vanligt här nere. Och är du ny på kanalen så glöm inte att prenumerera. Det vore jättesnällt och jag skulle bli jätteglad om du gjorde det. Och glöm som vanligt inte den lilla plingklockan i hörnet så ni får notifikation till nästa gång jag laddar upp en ny video. Vad det nu kan bli, det får man väl se. Så ja, men ja, som sagt så ska jag ta avslut det här, så see you another time. Hejdå!